Vad säger han, länsmansjävel? Jag stånkar korv och vänder mossa, böjer gräs och eldar päron och tvättar knutar och spiller lort och krymper rök. Det hinner ingen fan med bockfrämmat. Bäst i julen passar dock skönäver, för det rimmar så bra på bäver. Baskerbosse brottade bort bilvraken, böjde bak bidéerna, bankade Biff-Bertils brevlåda bucklig, bromsade bestört. Beskedet blottades bakom brevlådan. Biff-Bertil bortrest. Fantastiskt och påfågel på det! Och så avslutning då! Brysselsteget strålande! Där du, Fritiof Konkas! Hej med farbror Frej! Hej alla barn, det blir det barnprogram. Titta det här vad farbror Frej tar fram. En liten dagmask och nu ska ni höra vad man med en liten dagmask kan göra. Lägg det på näsan och pluffeliplask. Så har vi gjort oss en ansiktsmask och... Då ska vi se. Han börjar med en vinkelvolt och en till och en till och en till. Men vad är detta? Har han fastnat i vinkelvolten? Ja, han har fastnat i vinkelvolten! Fartland har fastnat i vinkelvolten! Oj, vad hände där? Han tappade byxorna. Nej, Fartland, så där får man inte göra.